Dags för det tredje uttagningsloppet åter till Derby Stoet 2018 kommer här ur svängen och kar. Cirka 100 meter kvar till start. Staten har gått invändigt nummer 1, Sincerely Face. Här utifrån kommer bland annat nummer 6, Princess SV och 5, Hermes Boko. Galopp däremot för 4, Bellatrixet. Försiktig inledning för nummer 11, Ensemble Am inledningsvis. Snabbt fram här via tredje spår tar sig 6, Princess SV som då galopperar. Galopp för 6, Princess SV. Det lämnar nummer 1 Sincerely Face ensam i ledningen, följda bakom utav nummer 3 Julie Kör. Sedan följer nummer 5 Hermes Boko som tredje. Dags för 500 meter, 1.09,2. Favoriten letar vi efter, sitter en bra bit ner i fältet som näst sista häst nummer 7 Dibaba. Men i täten där framme nummer 1 Sincerely Face följd utav nummer 3 Julie Kör som följer där bakom. Sedan har vi invändigt läge för 5 Hermes Boko i andra spår, 10 Helena Di Quattro. Tittar vi längre ner sedan där i Helena Di Quattros rygg befinner sig 9 Calamaras Girl när det vankas passering 1000 meter här utav det tredje uttagningsloppet till derbystoet. I ledningen 1 Sincerely Face, Roger Malmqvist kommer till varvet på 1.11,1. Och då har vi kilometern kvar. Tittar vi längre ner i fältet i fjärde utvändigt. 8 Catch My Love följd av nummer 7 Dibaba där invändigt 11 Ensemble Am. Tredje par invändigt ska vi säga också befinner sig 2 Gun Palema inför den sista bortre långsidan. Ut där i andra spår 5 Hermes Boko som första häst, andra ytter då till 10 Helena Di Quattro. Fortsatt allra sist ner i kön 7 Dibaba som är på gång nu som tvåa i tredje spår när 8 Catch My Love tar fart här först i tredje. Och då tar det rätt så bra för nummer 8 Catch My Love. Kommer till 1500 meter på 1.12,2 ut i tredje också. 10 Helena Di Quattro när vi har halvvarvet kvar till mål så är det tomt för nummer 1 Sincerely Face. 5 Hermes Boko är då på väg att överta. Ny ledare här nummer 5 Hermes Boko får då över sig 10 Helena Di Quattro. Med där bakom som tvåa i tredje spår 8 Catch My Love. Trea i tredje spår nummer 7 Dibaba som strax kommer i fjärde inför upploppet. Svänger in mot upploppet här i tredje uttagningsloppet till derbystoet så det är övertag för 10 Helena Di Quattro, men kan de stå emot nummer 8 Catch My Love och framförallt nummer 7 Dibaba som kommer ut i banan. 7 Dibaba är på väg upp utvändigt här när tre hästar i bredd sista biten. Catch My Love, Dibaba kommer här den sista biten in mot mål. 8 Catch My Love. Catch My Love, tränad av Thomas Wisniewski i sulken Kristoffer Eriksson. Vi har den tredje vinnaren i uttagningarna till derbystoet. Och Kristoffer Eriksson rattar in vinnare nummer 2. Grattis! Tack så mycket. Hur känns det här? Det känns bra. Det är en fin häst. Jag fick ju köra här för 14 dagar sedan och vann hon också. Lite turligt kanske den gången, men idag fick hon ju ett bättre lopp med högt tempo och draghjälp till upploppet, så då kunde hon ju också hålla ut för den värsta konkurrenten kanske på förhand Dibaba. Just det, för hon satt ju bakom det hela loppet. Ja, precis, och hon fick också draghjälp i det höga tempot som var där framme, det passade oss där bak. Det var en härlig upploppsfight för den som blev trea sen där i mål, hon gjorde ju också ett kanonlopp. Helena Di Quattro drog fram dig, va? Ja, precis, så att när den var tre riktigt bra prestationer, så att det är lite otur att det är bara två som går vidare, så är det. Så är det. Och kvällen har ju varit fantastiskt bra för dig. Ja, när vi har fått köra två väldigt fina hästar, så att, det är alltid skönt att börja så efter en veckas ofrivillig semester. Just det, ja. Du är igång igen. Precis, så det är tack så mycket. Grattis. Tack. Andra segern ikväll för Kristoffer Eriksson. Han kvalade in Vamp Kronos och nu kvalar han in Catch My Love som vinner före Dibaba som också är vidare. Och ett ord såklart med tränare Thomas Wisniewski. Stort grattis! Tack så mycket. Jag säger till dig, vi vill se idag på vinnarcirkeln som jag... Ja, du sa ju det! Ja, jag sa dig. Och vilket lopp hon gjorde? Ja, fantastiskt. Hon är idag över 1 miljon, så hon är miljonär nu också. Fantastisk häst och vinner idag med Dibaba. Vilken skalp! Ja. Jag vet inte vad ska jag säga, otroligt nöjd, gå till finalen med henne och fantastiskt. Det var ju en jätteskräll det här, hon gav över 40 gånger pengarna. Hur kände du innan loppet?
Och det var kanske vi måste respektera henne lite mer som alla gjort. Hon är fantastiskt bra häst. Hon har gjort med spår 8 inte enkelt. Men hon kommer bli på toppen, så jag hoppas hon gör väldigt, väldigt bra prestation också under finalen. Så jag hoppas det. Laddar för nästa söndag, Thomas. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Thomas Wisniewski tränar. Catch My Love har vunnit. Kristoffer Eriksson kusk, och de vann precis tredje uttagningen till derbystoet.